Förhör med Rebecka Tandberg och det är då advokat Susanna Landström som får börja ställa frågor. Hej, hej! Susanna Landström heter jag. Går det bra att höra mig? Absolut, jag hör dig. Jag tänkte om du bara kan berätta vilket umgänge flickorna har haft med sin pappa, om man säger de senaste åren efter att ni separerade. De 2016 hade de ju umgänge med honom. Bland annat min mamma åkte till Sundsvall med dem. Och han träffade dem där. Och han kom även hit. Om det var en eller två gånger. Och träffade dem här. De hade telefonkontakt under 2016. Sen 2017 så kom han hit på sista april och dök upp och då träffade han dem sista gången, gjorde han. Det var det senaste han träffade dem. Så det har inte varit något umgänge då efter sista april 2017? Nej. Har de haft någon annan kontakt då? Skype eller sådana videosamtal eller vad det nu kan vara? Nej, de har pratat i telefon. Lite då och då under 2017. Sista samtalet var i september. Den 28 september var sista samtalet. Så de har inte heller pratat i telefon eller haft någon videokontakt då efter sista september 2017? Nej. Nej. Ja, tack, då har inte jag fler frågor. Det är kanske någon annan som har någon fråga. Just det, sista september. 28 september skrev jag ner här. Var det riktigt? Ja, det stämmer. Ja, ja. Någon annan som har en fråga till advokat Sara Ronéus? Ja, tack. Jag har någon fråga till dig, Rebecka. Jag tänker att du i varje fall ska få möjlighet att förklara kort varför det har varit så begränsat umgänge. Det var ju på grund av Flips levnadssätt, drogmissbruk, umgängeskrets. Som jag beslutade att det inte skulle fortsätta ha någon att barnen skulle få åka till Sundsvall och träffa honom i alla fall. Var det? Mm. Och jag vet att du inte vill prata så mycket om din och Philips relation, men vill du bara nämna kort vilken kontakt ni hade? Vi hade ingen kontakt. Vi hade lite kontakt 2017. Men mestadels, det var ju min mamma som skötte kontakten med mellan barnen och han 2017. Sen har vi skrivit någon gång via Facebook på Messenger någon gång. Men sen har inte vi pratat sen. Han började höra av sig till mig sommaren 2019 på jobbet. För att han ville ha kontakt med barnen igen och jag hänvisade honom till familjerätt. Mm. Vet du ifall Filip hade någon kontakt med familjerätten? Han säger att han hade kontakt med familjerätten. Men jag har aldrig blivit uppringd av familjerätten på något sätt. Utan han sa att det fanns inget stöd att få från familjerätten. Men han hade agerat gentemot dig i varje fall att han ville få kontakt med flickorna? Ja. Mm. Ja, tack. Tack. Någon annan som har någon fråga i den här delen? Nej. Då är förhöret slut.